Hej allesammans och välkommen till ytterligare en liten klädhaul. Och idag har jag handlat kläder från inget mer än GKs Ullared. Woo! Och jag hade inte tänkt att köpa några kläder när vi var där, men jag tänkte why the fuck not. Det kommer eller har kommit en vanlig haul redan med andra saker som vi köpte till detta hushåll. Men idag ska jag visa er kläderna. Och det första, jag kan lägga ifrån mig den här. Det första som jag köpte är faktiskt den här toppen. Jag har bara ett par cykelbyxor till nu. Jag hade kanske haft något annat till vanligtvis, men jag har filmat den här lilla looken och då har jag haft den här toppen på mig. Och den är ifrån Pernilla Wahlgrens kollektion tillsammans med Ullared. Och det var så fin kollektion. Ja, alltså det var enda anledningen till att jag ens gick in på klädområdet på Ullared. Det brukar vanligtvis inte titta så himla mycket. Men alltså den här är så löjligt himla fin. Så den här köpte jag och den kostade, om jag inte missminner mig, 199. Så inte jättebilligt, men de är lite dyrare när det är någon typ av collab. Men jättefin. Nu har jag en svart BH under, men det syntes inte när jag filmade, för jag filmade bara här. Jag hade nog haft en vit eller någon annan färg under, men jag älskar den verkligen, den är så himla fin. Nästa sak som jag köpte var den här. Och det är som en ett linne som är jätteflowy. Jag köpte ett storlek för stort. Jag testade den andra storleken, alltså 48-50 först, och den hade suttit bra, men jag ville ha någonting så här bara superflowy till ett par cykelbyxor typ när jag är hemma eller går med hunden eller filmar eller så. Och givetvis filmar jag den här dagen på den varmaste jävla sommardagen hittills. Så om jag svettas lite eller mitt hår är lite platt och flottigt, så är det inte flottigt, det är svett. Men den här, sjukt fin. Så bekväm. Och jag älskar ju djurprint. Jag vet att djurprint inte är allas kopp av te, men jag tycker jättemycket om den. Den här var sjukt fin. Och 139 kronor. Om ni undrar vem det är som skäller, så är det Harley som är i vardagsrummet som skäller. Det är inte mer än så. Men jättefin, jättenöjd. 139 spänn, ärligt talat. Så himla värt. Nästa plagg är ett linne. Ett linne. Alltså materialet är linne. Och den här tänker jag typ antingen så här till ett par cykelbyxor lite instoppat, eller en kjol, eller till, jag tror jag har mycket möjligheter för den här, också jättefin. Jag tror den här, nu ska vi se, när jag satt inga lappar här, vanligtvis hänger dem i armhålan. Den här kostade också 139 spänn. Fanns i flera färger om jag inte missminner mig. Typ jag vet att det fanns vit, jag tror till och med att det fanns svart, men jag försöker ju att inte handla så jättemycket svart, för min garderob är ju extremt svart ändå. Jättefin i alla fall, skön. Jag tror att jag kommer älska den här i sommar. Men jag tror också att man kan ha den uppknäppt liksom typ över en vit t-shirt och så. Men den här är verkligen så himla fin. 10 av 10. Alltså jag tycker ju personligen då att den här är jättesnygg och jätteskön. Det här är återigen typ egentligen som en tunika som jag köpte i en större storlek för att kunna ha den typ som klänning eller typ så här till cykelbyxor liksom. Jag, liten historia bara, jag ska inte vara långrandig. Jag la upp en liten TikTok där jag testade grejerna i varuhuset liksom. Och så lite så här: vad tycker ni om den här, vilken tycker ni jag ska välja och så. Och det här var en av de plaggen som ni bara, nej, jag tycker inte om den. Men alltså den är så skön. Tyget är typ ett väldigt tunt, stumt tyg, jag vet inte hur jag ska förklara det. Men väldigt mjuk, väldigt följsam. Och jag tycker att den är sjukt snygg, den kostar 149. Och jag tyckte jättemycket om den, så här i efterhand nu så ångrar jag typ att jag inte köpte fler färger, för att den här fanns i fler färger. Så himla fin i alla fall, mjuk, följsam, supertrevlig verkligen. Förlåt att det låter utifrån, men jag kan inte ha öppet, för då kommer jag att svimma här inne. Det är liksom 30 grader varmt idag, men sjukt fin. Jag tror att jag kommer använda den här helt vansinnigt mycket, för att jag, alltså den är så skön. Och det här är precis den typen av kläder som jag kommer tycka om. Den här funkar ju också sen med ett par leggings helt till hösten, kofta över, alltså I love it so much. I really love it. Och den är liksom så här lång, så jag kan utan problem ha den utan någonting till. Det här är en kjol och givetvis hade jag haft någon typ av tröja till, men jag orkade inte plocka fram den och jag köpte ingen baströja på Ullared. Det här är en kjol, jag har köpt den här i två färger, så mycket tyckte jag om den. 129 spänn, den är liksom lite, ja, det är lite omlott. Och den är ganska lång. Om jag har den liksom på höften, där den ska sitta, då räcker den ner hela vägen till fötterna. Men jag gillar den nog i det här, tyst, i det här uppställningen. Och den här köpte jag också i en, ja ni ska få se. Men alltså den här är så fin, den matchar mina gardiner här inne.
bara så ni vet. Men jag älskar den här till en roligare topp, till en vit svart. Ah, så nice. Och jag älskar verkligen kjolar. Så den här tyckte jag jättemycket om. Och sen var det då i den här färgen, samma princip där. Här får jag ju ha ett par ljusare cykelbyxor, men jag har några sådana par till sådana här tillfällen. Sjukt fin, jag tycker jättemycket om den här gräddiga färgen. Och som sagt, det är som en liten omlott här. Och jag tror att det blir kanonbra till, alltså jag skulle kunna ha typ linneskjortan till, ärligt talat, tror jag. Alltså instoppad, eller bara en vit t-shirt eller någonting. I really like it. Så det är nice, 129 spänn. I like it a lot. Det här är nog mitt favoritplagg. Det är det dyraste plagget på 349. Den tillhör också Pernilla Wahlgrens kollektion. Och det var Fredrik som valde den här. Och det var det här som drog liksom startskottet till att jag gick in på klädavdelningen. Det här är en långklänning. Alltså hela vägen ner till golvet. Och längst ner har den som en liten volang. Förstår ni, här är det som en söm. Så att det blir lite volangigt. Alltså den här är så skön, den är så fin. Om jag skulle göra någonting på midsommar, vilket jag antagligen, midsommar kanske till och med har varit när ni ser det här. Jag tror inte att jag ska göra någonting på midsommar, pandemin och mina vänner åker antingen bort och Fredrik är borta och sådär, så jag skulle nog inte göra någonting. Men om jag skulle gjort någonting, då är det den här jag skulle haft på mig. Jag ser så mycket fram emot att bara hänga den här i sommar. Den är så himla fin. Jag känner att den är jättesmickrande. Jag tror inte att den blir speciellt varm. 349 är ett kap. Jag önskar att hon hade släppt den här i ännu fler färger. För det var bara i den, exakt den här klänningsmodellen var bara i den här färgen. För att jag hade älskat den här i tusen färger. Den är så bekväm. Så liksom flowy och... Den är jättefin, och i den där TikToken som jag pratade om tidigare så var det flera hundra kommentarer som bara "den blommiga är perfekt på dig", och jag kan inte annat än hålla med. Ärligt talat, jag kan inte annat än att hålla med. I love it so much, och den är verkligen så smickrande och så fin. Oh, I'm very excited. Det här är mitt andra favoritplagg, och den här har jag köpt i två färger, den fanns i fyra. Jag önskar att jag hade köpt alla fyra. Det här är typ den perfekta sommarklänningen. För det första är tyget helt löjligt mjukt. Alltså jag har aldrig varit med om något så mjukt. Den har en jättefin skärning som är så här liksom, förstår ni? Overlap. Så den är jätte liksom flowig och skön. Och den är så, alltså... Det här är bara 10 utav 10. Den här är så himla fin. Fanns upp till storlek 60 tror jag. Det här är, nu ska vi se, 48 valde jag i de här tror jag. Till slut, jag ska se här. För att jag har ju en till här. Jag ska strax visa er hur den ser ut på. 48 valde jag till slut i den här. Jag testade också en storlek större, men den är verkligen så fin. Och så har du den här fantastiskt fina skärningen som går liksom... Jag älskar den här, ni ska få se den andra färgen på också. Men den är verkligen helt sjukt mjuk, så skön så här liksom. Jag gör inte ont någonstans, klämmer ingenstans. Jag tror att den här kommer vara jätte så här flowy och skön i sommar, så att man inte behöver sätta sig ihjäl. Och älskar den verkligen, det är det finaste plagget faktiskt. Det måste vara det i den här haulen. Speciellt eftersom jag kommer använda den här så himla mycket. I can promise you that. Och det här är då den andra färgen. Det här är som en lite mer smutsig rosa. Eller nästan lite peachy. Alltså båda så himla fin. Kommentera en gång till här nere. För jag hoppas att ni har lämnat alla era åsikter här nedanför. Annars får du lämna dem. Är den här eller den så här grönblå finast? Åh, alltså jag älskar i alla fall den här. Alltså allting med de här är bra. Jag kan inte säga det nog alltså. I really love them. Och jag kommer bo i dem i sommar. Om vi svänger förbi Ullared igen anytime soon, då kommer jag antagligen köpa de andra två färgerna med. Det var typ som en svart med större blommor på, och en svart med de här, exakt den här fast svart liksom. Och sen ens då en annan med ett annat typ av svart tryck på. Jättefina. Men alltså, I love them. De här kommer jag använda så mycket. De här ska jag ha, någon av de här ska jag ha på mig sen. Men jag ska visa er det sista plagget som jag också tycker jättemycket om. Och det sista plagget som jag köpte som jag ska visa upp är den här. Och det är en byxdress med ganska flowiga ben. Även den här är ifrån Pernilla Wahlgrens kollektion med Ullared. Så mjukt, det här otroligt supermjuka tyget. Superfin, smickrande. Absolutely love it. Jag älskar de här små detaljerna, så jag älskar allting med den här. Superfin
allting verkligen. Helt otroligt fin kollektion. Jag önskar att jag hade tittat ännu mer. Vi hade ju inte jättemycket tid eftersom vi bara åkte en snabbis. För hunden var ju hemma och allting. Men alltså, så himla fin byxdress verkligen. Jag älskar den. Den här tycker jag, och det är fickor, vilket jag älskar. Så den här tycker jag definitivt ni ska kika in på om ni är på Ullared. Och det fanns ända från XS till då en väldigt stor dubbel XL kanske. Superfin. Och det var allting från den här haulen. Jag har köpt lite andra klädgrejer också, typ så här lite leggings och sånt. Men det kommer jag visa i den vanliga haulen. Det här var liksom bara try-on-delen, för att jag tänkte att det skulle bli alldeles för långt i en och samma video. Så, jag hoppas att ni tittar på den. Hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Tack för att ni prenumererar, slår på aviseringar. Följ mig på Instagram. All good things. Ha det så jättebra, så syns vi igen i min nästa video. Bye!